God morgon mina gullungar. Välkomna till en ny vlogg. Idag ska vi göra någonting jävligt speciellt. Och vad är det tänker ni då? Jo, medan jag plockar ur diskmaskinen så ska ni få följa med till igår. För att jag och Fredrik hade en helt vanlig måndag. Jag hade ett strikt jobbschema. Fredrik hade planer, saker skulle göras. Och vid klockan 8:45 kanske typ på morgonen så ringer plingeliplongen och säger: hej, vi har ju alla soffa här. Är Lauren? Och då så sa vi: fuck yeah we do. Så ni kommer att få följa med nu med lilla vloggeluringen från igår när jag mitt på dagen får lite panik över att ett, vi ska bära in det här åbäke utav soffa, och två, vi sätter ihop den. Vi gör lite annat i vardagsrummet såklart. Och idag, varför vi vloggar två dagar, är för att jag hade inte tid att vlogga med igår, cause I had other plans. Men idag så ska vi göra klart i vardagsrummet. Men jag håller på att städa just nu, och när jag har städat klart, för det var long overdue, så måste jag gå och jobba. Så vi syns igen lite närmare lunch. Men för er, snap of the fingers, och ni får följa med till igår. Okej, det här är dagen innan vloggen. Ja. Vi hade ju tänkt att göra det här lite mer typ så, vlogga hela dagen när soffan kom och så. Men soffan kom ju som sagt lite oplanerat idag. Vi har redan fått in den där delen, vilket är hörndelen, va? Ja. Nu ska vi försöka få in två stycken 76 kilos Collin. Fredrik har varit och köpt den, vad heter det? En transportkärra. Transportkärra, så om vi kan använda den. Vill ni se färgen? Kolla färgen på soffan. I'm so excited, det blev verkligen perfekt. Alltså, jag var så rädd att det skulle bli antingen för ljust eller ni vet sådär blågrön. Och det blev den perfekta gröna. Ha, vad vill du att jag ska göra? Och jag vill att du förklarar ända tills vi kommer upp. Du slår sönder mina blommor. Vill du att jag ska, om du lyfter upp den, klar, kan jag bara putta då? Funkar det så? Ja, det kan du göra. Då säger du till när? Ja, nu. Jag håller den här jättebra nu. Vill du ha? Jag lyfter här igen. Ja. Och så puttar du mer. Aj! Du sa att... Ja, men du sa... Jag ser ingenting, Fredrik. Nej. Och det är jättetungt. Ja, nu. Ja. Jag kan putta mer om du tillåter mig. Jag kommunicerar inte så mycket. Hör du? Tyst med du. Ja, putta mer. Kan jag få den? Tjena. Jävlar vad tung kärrjävel var. Ja, nu är den ju nästan inne. Det här var ju det svåra. Det var det svåra. Jag ska putta då. Ja, nu. Ja. Kan jag putta? Ja. Vänta, stopp. Jag måste gå över. Jag måste flytta den här. Annars så snubblar jag nästan som jag gjorde sist. Okej, okay, ska jag putta? Ja. Ett, två, tre. Soffan är inbärd, jag och Fredrik har rätt ut det. Färgen är immaculate och jag vill bara ha soffan på plats. Fredrik håller på att ta bort alla grejer från den gamla soffan. Och för er som inte vet det då, vi har en Swift sedan tidigare. Vi köpte den här till våra lägenheten, eller? Nej, innan dess? Nej, när vi flyttade tillbaka till Kalmar. Så den är 2 år gammal. Det är ingen fel, tänk på att glaset står där. Jag har ställt min saft där. Den här är det inget fel på, den är lite nedsutten i ena hörnet där jag alltid sitter. Jag sitter alltid i det där lilla hörnet som en liten maskopi. Hur som helst, och vi har älskat Swift. Och nu har ju vi då köpt en ny grön Swift. Så det här är ju min dröm, Fredrik. Det här är på riktigt, det finns ingenting nytt som jag någonsin skulle vilja köpa lika mycket som den här soffan. Och nu har jag gjort det. Så, den här ska vi alltså plocka upp, den jättestor hörnsoffan. Men vi måste ju då också ta bort den här. Den här soffan ska min lillebror ha. Han har precis köpt hus och flyttat hemifrån. Jag älskar att han direkt flyttar in i hus, det är en annan jävla diskussion, men hur som helst så ska han få den, och min mamma och min bonuspappa, ja, öppnar du den så kan du ta ut bäddarna sen så blir det lite mindre tung. Min mamma och min bonuspappa kommer ikväll med släp, så ska vi ställa den på släpet, sen ska Fredrik köra den till min lillebror på om några dagar, men den får stå i garaget så länge. Men vi ska bara hitta lite ben och lite godis och lite, så vi ska bara ställa ut den här i hallen nu så vi kan ställa golven och så. Vi har ju då alltså inte fixat matta, vi har inget nytt tv-bord. Vi har inte satt upp tvn som vi ska göra. Den här ska ut. Vi har inte gjort någonting.
Men det kommer imorgon. Den här som jag har haft i hörnet här, den lilla postnissen, den här, den vet jag inte om jag ska ha kvar. Jag kanske sätter den i källaren så länge tills jag har bestämt mig. Inga dramatiska grejer, men jag har ju köpt nästan allting i vårat hem på loppis. Alltså, det är inte många möbler, Fredrik, som vi har köpt nya, eller? Nej, inte. Det är soffan. Den här har var... Vi köpte vi den här nya, eller? Men det är ju 4 boende sen. Den där köpte vi till... Till förra lägenheten. Alltså... Jag tror inte vi köpte den ny. Nej, det gjorde vi kanske inte ens. Undrar om vi köpte pallen ny. Ja, pallen och stolen vi. Begagnad. Fyndet. Ah, det gjorde vi. Du har rätt i. Men hur som helst, utöver det så är ju typ mer eller mindre alla i stort sett second-handade. Och jag älskar det. Men soffa har vi ju inte hittat någonting bra. Och då visste vi från dagen vi flyttade in, om ni tittar på de första flyttvloggarna från huset, så var ju den här soffan aldrig tänkt att vara i det här rummet. Men det har ju funkat bra. Men jag ser så mycket fram emot att få en ny fin stor. Inte få ner den smidigt i källaren, säger Fredrik. Så då får vi antingen skänka den eller ställa den i garaget. Ska vi testa att skänka den, Fredrik? Vi testar skänka den. Jag säger att det där hörnet är det man inte har kommit åt, tror jag, Fredrik, eller hur? Precis. Jag undrar vem alla dessa hårnål kommer ifrån. Vad tror du? Jag tror inte det är mina. Tror inte det är dina? Nej, jag tror inte det är min lugn. Okej. Okay. Fredrik ska ta ut mattan. Och slå den lite grann. Alltså jag älskar den här mattan. Var har vi köpt den här? Den är ny. Den har vi köpt ny. Men var har vi köpt den? Vi kollar på undersidan. Jag vill säga, det är Rusta. Det är Kinsa ifrån Rusta. Och jag vill säga, när jag säger att vi har köpt den ny så menar jag, vi har haft den här. Det är i alla fall 2 boenden. Kanske till och med 3, så skulle inte bli chockad. Och jag tycker jättemycket om den. Men frågan är om den kommer vara för liten till soffan. Vi får se det. Men eftersom hörsoffan är väldigt, väldigt stor och djup och den ska vara, så behöver den liksom bara... Den behöver inte ligga upp mot väggen, eller hur, älskling? Nej. Utan liksom ut, så kanske vi får se. Om vi kan få den här och funka, så vill jag ha kvar den här. Däremot så vet jag 100% säkert att jag vill ha ett annat bord. Där under ligger en kökshandduk. Den har legat där så vi flyttar in, det lovar jag. Så är det i alla fall. Och jag ska dammsuga och torka golvet här i hörnet. Fredrik informerade mig om att det ramlade en massa gräsmattor. Det ramlade en massa glasbitar ur gräsmattan. Nej! Ur mattan! Och tack. Och därför så tar jag på mig ett par tafos. Alltså jag vill bara säga att den här dagen hade jag fullspäckat. Du vet såhär, jag skulle filma, jag hade ett schema, jag hade ett samarbete, spela in alla såna här saker. Och nu gick allt käpp rätt åt helvete med planeringen. Helvete vad det vibrerar, det är mitt på arbetsdagen så telefonen går ju varmt. Men nu ska jag dammsuga. Nu har jag gjort fint här, nu tror jag nästa steg är att öppna de här kartongerna. Och alltså jag tror inte ni förstår. Alltså är det någonting som är allt, alltså det här är mitt favoritrum i hela vårat hus. Det är så öppet och det är så ljust och man vet såhär, i nära köket, vi är nära sovrummet, vi är nära hallen. Alltså allting, du vet, det är en dörr ut. Alltså det, jag älskar allting med det här rummet. Den öppna spisen. Men soffan har varit så dålig för det här rummet. Alltså det har blivit ett så stökigt rum. Och det har irriterat mig så sjukt mycket sen flyttade in. Men det har ju ändå funkat, för soffan i sig har det inte varit något fel på. Den har varit skön att sitta i och du vet så här. Men nu, när det här är liksom gjort, det här är liksom min drömsoffa. Jag är så glad att Fredrik också tyckte att den var fin. Det här är liksom min drömsoffa. Det här kommer bli det bästa fucking rummet på den här gatan. Jag tror inte ni fattar vad bra det kommer bli. Du vet, när jag är färdig, jag tror kanske att jag kommer vilja byta ut gardinerna. Jag vet inte, det beror lite på hur tonen är på soffan. Och sen så får vi se på mattan. Jag kommer också tänka på det, att vi har ju faktiskt den här mattan som är där nere under matsalen. Den har vi köpt på loppis. Älskar den mattan. Men den passade inte bra här då. Men nu kanske den gör det. Så det är inte omöjligt att jag tvingar Fredrik att slita upp den där och så. Men nu ska vi öppna den här. Fredrik gick bara och han är ute och slår sista mattan lite. Så får den hänga ut och blåsa igenom lite.
Okej, okay, Fredrik ska öppna den där. Jag sa det till honom att jag tror kanske att det ligger en instruktionsbok i den där. Vi gillar ju inte instruktionsboken, men samtidigt så har jag köpt en soffa för en kvarts miljard typ. Så måtte oss ta sönder något, älskling. Det funkar inte så. Nej, gör det inte. Vill du berätta för bloggen vad det är du plockar upp, älskling? Det här är benen, håller jag på att säga. Jo, men det är det ju. Hundben, eller? Nej. Nej, inga hundben. Han får inga idag. Inte. Han kanske kan få ett ben från slaktaren sen om han är snäll. Åh fy, då blir han så dålig i magen. Det är han redan, så det kanske inte tar genom. Kan jag få slänga iväg de här åt helvete, gamla kuddarna? Inte åt helvete, men i den andra, utåt, ja. Dramatiskt! Ja, det var benen där i alla fall då. Mm. Liten instruktionsbok. Ja, hela instruktionsboken. Jo, men den är så stor. Det är ADHD-instruktionsbok. Fyra sidor. Four sides. Det står en trea. Trean är hönsoffan. Den här är tre. Hörnet var två. Nej. Hörnet var två. Okej. Var inte så jävla envis. Hörna är det, hörni. Jag måste stämma en gång när jag sa det. Hörnan är två. Han bara, nej. Jag bara, jo. Han är bara att upp skit, eller? Allt ska ändå upp. Jag väntar på kissa. Älskling, skratta lite åt mina snuskiga skämt. Annars så blir de bara just det. Snuskiga. Vi tar upp den här först. Vad gör du det? Åh, kolla vilken fin färg! Älskling! Jättefin färg. Åh, vad de luktar fabrik! De luktar lite såhär lim. Jag skulle tvätta dem först då. Nej, nej. Det gör man inte. Man vill inte tvätta soffkuddar. De kommer att, det är limmet och sånt vet, som luktar. Kolla vad det är, vad fin grön. Den är perfekt. Tänk att jag, de hade ju ändå typ, hur många olika gröna hade de? 17 kanske. Nej, men de hade så fucking många gröna, jag skojar inte ens. Så jag var rädd att du skulle välja en som var alldeles, alldeles för blå. Man kan ju tro att det gick sönder, men det gjorde det inte. Okej, det här är alltså ena sidan. Sen ska det vara ett hörn och lika mycket till på den andra sidan, Fredrik. Jag har köpt en fucking beast. Vad händer det? Ja, oh, precis händer det. Jag är så fucking redo med den här, Fredrik. Fattar du? Jag fattar det. Jag är så fucking redo med den här. Du fattar ingenting här. Nu kör vi. Det här är riktigt, det här är riktigt kargöra annars. Pluppa, pluppar. Tycker inte du det, Fredrik? Pluppa, pluppa? Mm. Nej, det är typ. Okej. Okay. Alltså Fredrik, den är så mycket större än vad jag... Här kommer det bra. När jag väl tog beslutet, jag sa det innan ju att vi vill att de soffan flyttade in. Du vet, den andra var jag aldrig planerat att ha så sådär. Men när jag väl beställde soffan, då åkte du på sjön precis. Vi hade pratat om det, bestämt oss typ. Och sen så gjorde jag beställningen precis när Fredrik hade åkt på jobb. Och Fredrik är sjökapten, för som inte vet. Och... då tänkte jag, men jag tar bara det största, vi vill ju ha en enorm jävla soffa. Men alltså vi kommer kunna ha hela vida familjen här, älskling. Ja. Snyggt. Kommer ha tre sovande, vad ser man på då? Åh, ja! Får jag testa första? Fast den inte är klar, får man det? Det får du. Åh, jävlar, man kan sitta normalt i den här, Fredrik. Var det skön? Åh, jävlar, kom. Ja, bättre. Lillvän. Det var jag som slog på soffan. Har ingen lätt kränkt hand eller? Kan jag informera dig om Fredrik att vi kommer under inga omständigheter kunna ha den här? Jag vet inte om du har sett det än. Det tror jag inte, ja. Tror du det? Nu har du ett sånt där manligt mått nu, när 10 cm är så här eller? Ja, det du kallar girl math. Okej, okay. Ska du girlmatha soffan på plats? Ja. Nu är vi på sist i alla fall. Alltså kan ni förstå hur gumman kommer att trivas i det här hörnet eller? Fredrik, du kommer hitta den så som när du kommer hem efter 2 veckor, då kommer jag ha det bara ligga där i som en liten boll med värmefilten. Ja. Snälla. Den är så fin, Fredrik. Den är så fin. Är oh my god, okej. Okay. Nu ska vi plocka fram den tredje. Har du någonsin berättat för mina följare om den stora efternamnsdebatten i vårt hem? Jag har inte gjort det, men jag antar att du har gjort det. Nej, jag vet inte om jag har det. Okej, okay. Jag heter ju då Gräs.
med två ä. Och Fredrik heter Håll. H-O-H-L. Säg det på skånska gång, man fattar inte. H-O-H-L. Varje gång Fredrik säger det till... Varje gång du säger det i en butik då heter man ska säga sitt efternamn. Då är det ingen som fattar för det låter samma sak. H-O-H-L. Yeah. I alla fall. Och de flesta vi känner som är gifta, eller jag i alla fall jag, är numera att ha dubbel efternamn. Och då undrar jag, vilket är värst? Gräshål eller hålgräs? Ja. Yeah. Pest eller kulla? Varsågod, present. Vad ska jag göra hitåt? Ja. Yeah. Så sätter vi ner den bara. Åh, försiktigt. Nej, den är lika stor som den andra. Jag blev lite svettig en stund för den såg så mycket större ut när den var stående. Den såg så mycket större ut när den var stående. Han bara sitter där. Han är så jävla över och ny soffa, Fredrik. He doesn't want this anymore. Jo då, han vill ha det. När vi är klara. Om 2 minuter. Det här är varför man har en partner. You don't have to do this anymore. Nu måste du fixa klädseln där, ja. Och det måste vara perfekt, för vi kommer aldrig fixa det sen, älskling. Älskling, den är enorm! Den är jättestor. Den blev ju perfekt i storlek, ja. Om jag puttar den här lite till och tar bort den där blomgrejen, då kan jag ha min blomma där bredvid. Kan du? Nu undrar jag, vill veta er åsikt. Visst, alltså jag fattar ju att den här gröna inte är samma grön, obviously, not stupid, eller little bit stupid. Men det är ju samma typ av värme, typ, eller vad man ska säga väl, så jag kan ju ha dem kvar så länge. Det vill jag ha er åsikt på. Okej, Fredrik bär ut skräp igen och jag ska dammsuga igen. Och sen... ska vi bara in mattan och se framförallt storleksmässigt hur den ser ut. Men både jag och Fredrik sa direkt att shit, den bruna mattan här nere skulle typ passa bättre. Men vi får se. Vi ska ta upp den och kolla storleksmässigt om den blir bra eller inte. Okej, Fredrik ska gå ut och hämta mattan nu. Jag har dammsugit. Jag gjorde lite grejer för att jag pratade med min far i telefonen. Han ville komma och se den nya soffan, men min mamma och de kommer idag. Så, alltså inte för att de är ju på speaking terms så att säga. Men vi orkar bara ta hand om en familj åt gången. Nu ska vi se, jag ska se här om den här. Jag kanske behöver leta efter lite mindre pall. Alltså kolla vad läskigt bra de här krukorna som jag fick när jag fyllde 30 matchar soffan. Den kan vara där. Ja, det kan den verkligen vara. Där får den vara så länge. Jag vill också säga att jag ska fixa hela den här också. Jag kanske börjar imorgon. Jag ska fixa hela den här med. Än så länge, jag har bara ställt in skit. Det är ingen ordning eller reason eller så. Det står liksom som Lego på den och så bara. Nu ska vi testa med mattan och se om storleken. Alltså jag tror inte att mattan kommer att bli något bra med nya soffan. Men jag vill veta hur storleken är. Det är det viktiga liksom. Ja, farlig, men farlig. Ja, fast den är fan stor ändå, alltså. Så här, ja. Shit, vi kan typ ha den här om vi vill. Eller hur? Det är ju, tänk om den hade varit 20 cm till här, förstår du? Ja. Nej, det blir inget bra. Jag vill inte ha den här. För att det ser inte lyxigt ut när det är... ditåt, förstår du? När den tar slut precis samtidigt, den ska vara utanför. Men då blir den gripa där. Ja, då kan vi ta den heller. Den är lika stor. Är den lika stor då? Är du säker? Du sa det. Nej, jag sa att jag gissade det. Kan du inte gå med ditt manliga ögonmått? 20 gånger 230. 290 gånger 200. Aha. Kolla, det ligger nog en lapp under den här också. Den där har vi ju köpt second hand, men den är IKEA tror jag. Så det sitter en lapp i ett hörn där också tror jag. Titta. Längre, inte bredare. Nej. Längre. Det vill vi inte ha. Längre vill vi inte ha. Vi vill ha bredare. Jag vill bara säga att gumman blir så jävla stressad den här vloggen. Jag vet inte vad det blir. Men det blir vad det blir. Alltså, som sagt, vi har fixat här inne nu. Så får stå här så fucking bra. Alltså, det är många timmar sedan jag vloggade sist. Och vi kommer ju make it make sense imorgon. Men
Nu så har det varit för min mamma och min bonuspappa Håkan har varit här. Och vi har grillat. Fredrik, vad var du grillade, älskling? Nej, han var inte här. De åt något rött kött i alla fall. Jag åt halloumi. Och vi hade potatis och sparris och paprika och god sås. Fredrik hade lagat allting. Det var super, super gott. Jag var nere och jobbade lite mer efter att vi satt ihop soffan. Alltså jag kan inte säga nog. Det här kommer bli så jävla bra. Det kommer bli ännu bättre imorgon. Det är väldigt, väldigt ekigt här inne så jag saknar redan mattan. Nu i alla fall ska jag gå och tvätta av mig sminket. Sen ska jag spela in en liten video där jag testar nya Tan Revel. Alltså Tan Revel är ju, ni vet, den här... vi kanske kan titta på det här ut. Margareta, kolla, de har ingraverat mitt namn. Oh my god. Okej, okay, där är i alla fall Tan Revels då nya maskin. Och den ser ut så här. Ni kommer ju ha sett den här videon, förstår jag. Men så här ser alltså den nya maskinen ut. Ja. Men i alla fall, och jag har ju jobbat för Tan Revel och så, men jag har inte, det här är inget sponsrat samarbete. Och den videon som jag ska spela in idag är inte heller det. Såklart. Så jag ska testa och jämföra mot den gamla proan. Vi fortsätter ju då vloggen imorgon. Efter att jag har jobbat på morgonen. För att jag har lite som jag måste göra. Så jag tänker att det kommer bli en från lunch imorgon typ. It is what it is. Okej, gumman börjar vakna till liv. Jag har filmat klart. Så här blev min lilla look. Jag ska sitta i det hörnet på den nya soffan. Och redigera ett samarbete. Som jag har spelat in idag. Och det blev så bra. Alltså I'm so proud of it. Så jag hoppas att redigeringen också blir bra. Harley skäller på något. Jag vet inte vad. Vi har, Harley, det räcker. Tack så mycket. Vi har. Jag ska inte filma honom. Han kanske inte vill det. Men ni ser att det är en man ute i trädgården. Och det är för att de håller på att fixa vårt vattensystem. Är typ, vi har en bevattningssystem i våran trädgård, så de håller på att fixa det. Fredrik är väg och spelar lite golf. Och jag har jobbat klart och i alla fall filmat klart for now. Vet ni vad som kommer idag? Igår kväll faktiskt, inte idag. Kolla, jag har köpt 50 tänkte jag säga, det har jag inte. 18 klänningar. Harley, sluta, det var jag som knäppte, det var ingen som kom. Förlåt, I'm sorry. Jag har i alla fall köpt 18 klänningar från Adore som jag ska spela in en video med till er. Och jag ska spela in den ikväll eller imorgon beroende lite på när jag hinner. Så är det. Så när Fredrik kommer tillbaka, då ska vi äta lunch. Pappa kommer en sväng sen. Ska vi äta lunch. Då har jag nog hunnit redigera klart om jag hinner det. Eller om jag tänker rätt. Och sen så ska vi göra klart det i vardagsrummet. Nu är det städat och fint här också nu. Så nu känns det lite mer acceptabelt så att säga. Nu sätter jag mig och redigerar. Så hörs vi alldeles strax till. Fredrik har varit iväg och blivit stilig i skägget. Min pappa ligger här också och testar om han vill ha den lilla soffan som vi inte ska ha kvar. Men han var så smart. Han gjorde nu, vi är tre personer, han gjorde en massa korv, typ tre var. Och sen så insåg jag, sa det, vi får liksom, det är bara sex bröd och det sa han att han inte tänkte på. Så det blir bra. Jag har i alla fall jobbat färdigt för nu och Fredrik var och hämtade lite paket åt mig här nu. Jag har beställt Sephora lite. Och nu ska vi äta, hänga med pappa lite. Sen så ska vi sätta upp tv och sådana saker i vardagsrummet då. Kan du berätta igen för kameran, pappa, vad du tyckte om den nya soffan? Den var jättefin. Och stor och fin. Mm. Vad var det negativa då? Ja, det var lite för lång i ryggen för mig. Jag kan sitta med ryggen. Men lägger man en kudde bakom så går det bra för gamla människor. Gamla människor, bra. Det är det jag har klagat om den gamla soffan, men vi vill ju fortfarande ha djup. Men den går att sitta om man lägger en kudde bakom. Nu ska vi äta. Jag håller på och är vrålhungrig. Så jag väntar på att Fredrik ska... Han står här ute. Och rengör den jävla grillen, lilla barn lägger på. Det är inte så det funkar, tror jag. Älskling, kan du berätta vad du ska göra? Nu ska vi sätta upp tvn på bäcken, tänkte jag. Kommer du att bli arg då? Bli arg? Kommer du att vara arg nu då? Ja. Okej. Okay. Pappa, yes. Om du gissar nu, är det jag eller Fredrik som kommer att bli mest arg fortast? Ja, det där är likadant. Han är lika varm som Marta. Han är mer arg inåt också. Lite mer arg inåt än så. Men det som syns kommer ju vara klart dig. Så är inte Fredrik i samma sak om jag har förstått det. Han kan om han vill. Ja, men det är inte när jag är här. Nej. Då håller jag igen. Det är bra, då kan du vara här. Stanna då pappa tills vi har satt upp tvn.
Här är jag, julvinster. Är det vinter fortfarande? Ja. Varför har inte du läst in dem då? Hur länge har du läst in bonusen? Hur länge har du läst in bära? Nej, vet jag inte. Det står på. Jag vann 100 kronor på Bingolotto. Uppe och sitta kvällen. Men hur var... Är det vinst på allt här? Ja, jag tror att det är på alla tre i tre. Jag tror det. Jag tror också det. Det är Bingolotto. Det här är adventskalender som jag glömde bort att äta. För den låg bakom tv. Men den där ska du inte ha. Där står vi här. Den ska stå här. Ja. Den där. Nej. Då är det handen i. Inte mitt i rummet, han är livet. Och ska du få dem? Nej, vet jag inte. Men inte mitt i rummet. Det går bra, Henrik. Men det är inte på mig. Aldrig i livet, säger jag. Det här är dansen. Vad ska jag dansa? Harley och jag sitter och tittar här på vad husse gör. Kan du berätta vad du gör, älskling? Hitta reglar. Mm. Hur hittar den då? Funkar den? Jag skickar in någon signal i väggen som märker att det är någonting i väggen. Okej. Okay. Jag vet inte den tekniska benämningen okay. För den. Han ska i alla fall sätta upp tvn där då. Pappa ville att jag skulle filma hans keps här. Pappa, om man hejar på Leksand som du gör, vad är hatlaget då? Brynäs. Ja, såklart. Det vet jag ju. Det är ju skabb. Så då får vi köra en liten röstning här nedanför kommentarsfältet då, om ni är Leksands fan eller Brynäs fan. Det blir väl bra. Där ska Fredrik tydligen sätta tvn. Hur känns det, älskling? Vilken hej ska jag sätta den då? Det där eller nej, det vet fan. Det där är mitten. Den är så jävla stor, inte hela väggen ändå väl? Mm. Hur du vill. Okej, okay, Fredrik hade glömt bort att köpa någon typ av plugg. Så vi ska gå och till affären och köpa det. Det är så varmt och skönt ut idag. Vi var inne. Men vad gör du här? Hallå? Du ska vara inne. Kom här. Det är bra, ja. Kom in. Varsågod. Du kan inte köpa plugg. Hallå. Spring in då. Okej, Fredrik hade i alla fall glömt bort att köpa någon typ av, vad var det? Plugg. Ja, men vi hade ju två olika plugg. Borde jag ha solglasögon med mig? Ja, det borde du ha. Jag orkar inte. Nej, vi ska inte vara ute så länge. Jag orkar inte. Vad sa du för något? Vad skulle du ha? Det är två olika sorters väggar och jag hade bara köpt plugg till den ena väggen. Okej. Okay. Det är samma vägg men det är olika material i väggen. Ja, precis. Mm, okej. Okay. Och pappa skulle ändå skjutsa sånt hem så vi åker det. Vi ska titta på matta och... Ja. Vad heter det? Vardagsrumsbord också ju. Ja. Så ska vi åka göra. Vi har hittat huvudingången på byggvaruhuset Bauhaus. Där ska Fredrik köpa plugg i luring och jag ska titta på matta och vi ska titta på något mer. Ja, pappa vill visa alla sina majblommor. Det var jättefina, pappa. Hur många sa du att du hade nu då? 11. 11. Och det fanns, vad räknade vi? 15. Saknade du 4? Ja, det var det nog. Ja. Mm. Jag tror det. I'm very proud. Snyggt, Tegge. Nu ska vi gå och titta. Den här var ju ganska fin, men den här var inte så stor. 160 bara. Här är en grön. Men det är fel grön ju. Ja, men vi kan ta en grön till en grön till en grön. Varför inte? Det blir jättemörkt, sa du ju. Nej, grönt är väl inte mörkt. Fattar vi. Åh, här är det. Men de här är bara 160 också. Vi behöver då, vad sa vi nu? Den vi har nu är 290 gånger 200. Och 290-delen var ju okej. Ja. Det är ju 200-delen som vi behöver längre, eller hur? Så vi behöver 300 gånger 300. Okej. Harley hade ändå gillat den här mest. Om Harley hade fått välja så hade vi valt en sån här. Eller hur? Om han hade fått välja, ja. De letar efter någon typ av betongskruv eller något. Jag vet inte, jag förstår inte. Jag begriper inte. Det är inte så roligt tycker jag att köpa spik och så. Betonggrejer eller vad det nu är. Vad heter bil på tyska? Auto. Ja, das Auto. Automobil. Här kommer en H-bil. Det är en svensk bil. Vad snygg den var. Vad var det för att Polestar? Nu ska vi gå in på Rusta. Och om vi tittar det vi ska här så ska vi gå in på Jysk. Och om vi tittar det som vi ska ha på Jysk, då går vi på Hemtex. Och jävlar vad det är soligt idag, älskling. Och jag klagar inte. Nej, jag klagar absolut inte. Jag ville bara kolla om jag såg något. Här då? Jag kommer. Ja. Eller den här. Vi är inne på Rusta, alltså för er som inte förstår. Ja, det står ju kanske. Eller den här. Det skulle också kunna funka med två väl? Det kan det nog göra. Men då får man bara kolla så att mönsterna kommer samma. Att den är samma på andra sidan.
Ja, vilken. Det här blir ju ingen kant för att den här just det. Går över lite grann. Men den där gillar ju jag. Ja. Frågan är om vi tycker vi att den är tråkig. Nej. Kanske inte ska ha mer spännande än så. Vi har ganska mycket som händer i hela rummet. Ja, det har vi i och för sig. Ja, vi får se. Så faller dina glassar. Pappa vill inte bära sina glassstrumpor. Älskling, stopp. Kan du förklara för dem vad vi nu valde då? Vi valde Matta Elin. Två stycken som vi ska lägga bredvid varandra. Och så får vi se. Så får vi se. De kostade 1000 kronor styck ungefär. Ja. Ganska mycket billigare än vad vi har tänkt. Och då tänker jag, nej, man kan lite gott samvete byta ut dem sen. Alltså nu pratar vi inte i år eller så kanske, utan lite längre fram någon gång. Plus att vi har ju inga mattor i något rum, så att om vi sen vill byta ut och ha en annan matta i vardagsrummet, då kan vi flytta de här till ett annat rum. För vi har verkligen inte några mattor i sovrummen eller något typ av rum. Så jag tror att det blir bra. Kan vi titta på en liten matta också, Fredrik, då till... Till pallen. Till pallrummet, ja. Får jag det? Mm. Men den känns bra. Den fanns också i vitt. Den såg ut så här. Men den här färgen är ju bättre. Nu är inne på Jysk och kollar lite på bord. Det där var ändå helt okej fint, men jag gillar inte det vita. Den är lika stor som den andra. 110, ja. 60 gånger, eller 80, 60 gånger 110. Men jag gillade det här. Tyckte du om det här? Ja, men äter du något till? Kan inte du ta ner det på marken? Jag vill se hela. Det där var väl fint? Ja. Här fanns det fina bord, men inte perfekt. Så vi ska kika in på Hemtex och... Jag är ju egentligen universums anti-mio i hela världen. Men jag kan tänka mig att köpa kanske ett litet soffbord där om vi hittar ett perfekt, älskling. Men inget annat. Jag skulle aldrig köpa en stor grej. Du vet, en säng, en soffa och så på Mio. Inte om jag så fick betalt. I buy both. Vi köpte två. Kolla gulliga, ni sett några gulliga hela ert liv. Du, håll fram den där, eller filma dig själv. Kolla nytt. Det här är mina favoritsängkläder. Och de var på kampanj och det hade kommit en ny färg. Ja. Så nu köpte jag dem. Nu går vi. Vi ska gå in och köpa glass nu på Triumph. Och Fredrik sa, säg det igen Fredrik vad du sa. Så vänta, säg det. Borde inte glassen smälta om du kör från Göteborg hit? Jag sa det. Han var drott fanders med sina Göteborgs pappaskämt. Nu ska vi köpa glass på Triumph. Vi hittade ett jättefint softbord för övrigt inne på butiken som vi inte pratade om. AKA Mio. Men de hade såklart inte den inne. Så det blev inget med det. Jag valde polka och pekannöt. Man får inte äta dem samtidigt dock. Nej. Det är inte så god mix. Det är mina favoriter. Vad tog du, älskling? Mm. Oj, här var väldigt mycket kola. Mm. Vad valde du? Glass. Okej, då får pappa börja. Pekannöt hallonlakis. Det är också inte så god mix om man tar båda samtidigt. Jo. Nu, Fredrik, är det dags. Jag tog cookie dough och himmelsk röra. Vad var himmelsk röra då? Men det var typ som cookie dough, men med marshmallows och sånt där också. Mm. Gott. Nu håller vi på dumpar av TG här hemma. Här bodde vi innan. Nu bor min pappa där. Min pappa är stel. Strumpor och hackare skulle TG ha. Jag ska faktiskt hem och hacka nu. Jävlar vad du ska hacka med den nu. Lycka till. Hejdå. Hälsa Madde. Hejdå. Alltså vi är hemma nu, men alltså förlåt, det här är de finaste vattenkannorna jag sett i hela mitt liv. Jag är så glad att jag köpte båda. Jag skulle verkligen bara köpa en, men Fredrik tyckte att jag skulle köpa båda. Så jag köpte båda, jag vill bara säga det. Och om inte jag var tydlig nog i affären, det här är mina enda sängkläder vi använder. Alltså jag älskar Hemtex sängkläder. Och de här är, för er som inte vet det, lite textur i, så de är så sköna och svala, men samtidigt varma när man vill att de ska vara det. På sommaren och i vintern och allting. Jag älskar dessa. Och nu var de ju på kampanj. Jag kan länka alla de här sakerna nedanför. Men. Det är säkert inte kampanj på dem längre. Men det här brukar vara kampanj på dem hela tiden. So we will see. Nu stoppar jag dem här. Och sen så får du kolla på bär in. Jag har så ont i min axel. Jag kan inte bära någonting utav vikt. Värde så att säga. Här är min hund. Han ligger och skakar. För att han är alldeles nyvaken. Hej min skakhund. Och jag klappar på magen. Din mamma. Hör du? Din mamma håller på att sätta upp kameran här. Hör du? Mamma håller på att vlogga här. Hej. Hör du? Mamma försöker vlogga här. Hör du? Kan mamma få sätta upp? Hallå. Vad gör husse nu då?
Vad gör husse nu då? Nu ska jag sätta upp kameran. Okej, okay, så jag köpte då den här lilla mattan som jag vill ha här borta. Vi ska se om den blir bra. Innan jag sliter bort den här kanske. Vill du komma och jobba en måtta med mig innan jag bestämmer mig 100%? Om du tänker så här under den. Så här. Ja. Tror du att det blir bra? Det blir nog jättebra. Oj då. Han var ju superlätt. Jag måste också börja hantera den här jävla plantan igen. Fredrik håller på och borrar och dammsuger där. Och jag är ju ingen inredningsarkitekt, men det där blev ju gulligt. Tycker jag. Men Holly. Igen, hoppa ner där. Jag ville bara säga, jag vill bara säga det. Att jag fick inte det på film. Fredrik ska få det på film nu. Alltså Fredrik bara, nu är han redo. Han har gjort i ordning liksom allt för tvn. Så nu ska vi sätta upp den. Ja. Och jag sa till Fredrik att jag ska vara snäll. Nej, du skulle försöka vara snäll. Jag ska, just det, förlåt. Jag ska försöka vara snäll. Och inte en raging bitch. Let's go. Ja. Ska du inte ta bort benen? Jo, det måste jag. Jag tänker att det är svårt då att sätta upp tvn annars. Ja. Jag kan dansa lite här för min publik så länge. Jag vet inte vart jag syns någonstans. Det här är inte att dansa, men jag känner mig bekväm att dansa framför den här. Och alla sladdar som är i är i. Ja. Jag vill, vart kan jag sitta? Förlåt, du måste, kan du visa här? Uppe på, ja. Precis. Så jag ska bara upp över. Mm. Vill ni? Ja, är med. Så, klart. Ja, det är så jävla svårt. Jag bara, nu går det åt helvete! Maggisen är inte bara överstimulerad utan skittrött. Vi har varit igång oavbrutet sedan, vad var det? 7 i morse. 7, ja. Och när jag menar oavbrutet så menar jag... Du klimmer med näsan. Bra näsan. Så menar jag oavbrutet sedan 7 i morse. Jag har filmat, jag är trött. Jag sa det till Fredrik att jag börjar bli så jävla överstimulerad nu. Kan vi beklara någon gång? Nu ska vi ställa den här, bära bort den där stora skänkgrejen och lägga ut mattan. Sen får det faktiskt vara för idag, tror jag. Men det ska vi göra i alla fall. Jag håller på att flytta blomma. Åh, kolla hajken! Han ligger sitt i solen. Ja. Jag tryckte inte på knappen. Men den har magiskt försvunnit nu. Nej, jag pratade med vloggen. Jag sa det, jag tryckte inte på knappen, men den har magiskt försvunnit nu. Kolla vad fin hörnet blir, älskling! Wow, okej. Det blev så bra. Vi bar ut den bara förbi poolen precis här. För att vi skulle få bort den härifrån. En sak till som får stå kvar till imorgon eller så, det är fåtöljen, för jag vet inte om vi ska ha den. Men vi ska inte sälja eller ge bort den, för det är våran favorit. Nu ska vi se om vi kan få en matta på plats också. Sen ska vi skita i det här. Vi börjar väl bara med att lägga ut den, eller? Vi lägger ut den och så får vi... anpassa den sen. Åt det hållet, va? Vi ska vända på den här tillfället. Så eller? Är det inte så? Ja, alltså. Det blir bra. Jag tror att det måste bli. Då behöver jag lägga ut den. Vi har alltså två. Nej, dra ut den. Ja, det blir inte så. Vadå? Hämta bara den andra. Diskutera inte nu. Jag vill bara säga att Margareta är så om ni tycker att jag är otrevlig nu så är jag också otrevlig. För gumman är dunder, överstimulerad och skittrött och jag har ont i axeln och jag börjar bli lite hungrig. Och Fredrik vet att jag inte menar något illa. Eller hur, älskling? Att hunden... Han får flytta på sig. Nej. Säg det till 4 kilo hunden. Jävlar. Så här kommer det nog bli. Eller? Va? Jag tror det blev fel. Vadå fel? Snurra då! Det här tror jag blev fel. Nu är den ute utanför soffan åt då ju. Det var den inte andra sidan heller. Jo! Skojar du, den låg ju för fan 3 meter. Men inte den sidan. Va? Den sidan var inte utanför. Jo! Det här blir ju jättefult. Ja. Hur blir det? Snurra tillbaka. Ja, lilla dräckmattan. Kolla, Holly har skaffat det här redande. Mattan kommer på honom. Jag blev bara arg 14 gånger, Fredrik.
Mm. Det syns att det är en liten skarv på mattan nu, men den sitter perfekt och jag har svårt att tro att det kommer att synas att det är en skarv när riktiga bord och sånt är på sen. Är du nöjd, Fredrik? Ja, men jag tror att detta blir bra. Jag tycker att det känns bra och då är inte det här perfekt, men det här blev också 2000 kronor och inte 20 000 kronor. Ja. Alla mattor vi har gillat har ju kostat det liksom. Så det här blir jättebra tror jag. Tänk att vi, alltså nu kommer vi ju sätta tillbaka det här bordet. Men tänk att vi då ska hitta ett annat bord. Nu vet vi vad vi gillar liksom. Och tvn blir jättebra. Ja just det, den kanske vi vill stoltsera med. Alltså det blev så luftigt i det här hörnet. Ja. Plantan där, tvn på väggen. Really good älskling, bra jobbat. Bra jobbat. Åh, nu orkar inte mer. Kom med den. Nu hörni, så säger jag officiellt. Faktiskt shit. Det har varit så kul att du vill hänga med. Jag hoppas att ni gillar den nya soffan. Det ska bli kul att fortsätta att du fixar till här i vardagsrummet och så. Så skönt att ha tvn på väggen. Det kommer bli svinbra med ett nytt bord här tror jag. Jag vill ha lite mer på väggarna. Alltså det kommer bli, det här är så bra. Och jag känner redan nu att i morse så ekade det så mycket i det här rummet. Och det är redan mycket bättre med lilla Matna. Så är jag excited about it. Vad säger du Harley, har du haft en bra dag? Han ser ut som att han hade en sådär dag. Även om inte ni har fått se det hörni. Vi har både ätit. Vi har ätit fick ni vara med på. Har jag varit ute. Vi har gått promenad. Ni behöver inte oroa er över mitt lilla barn. Nu ska jag bara sitta här i soffan. Och ta det lite lugnt. Och om en stund så ska vi faktiskt byta om. Eller jag ska i alla fall byta om. Och vi ska ge oss ner till Valborgs mest. Det är Valborg idag. Vi ska på ner till Brasan och titta lite och så i alla fall. Köpa en lott, köpa en korv. Sånt där man gör när det är Valborg helt enkelt. Tack för att ni kikade idag. Jag hoppas verkligen att ni tyckte att det var kul att följa med i vardagsrummet. Och framförallt se vår nya soffa. Även om det var en väldigt kaotisk vlogg. Om jag får vara den som är den. Mm.